Kommer den långa passen direkt här från... Springer igång frikastet, det kan man ju tycka vad man vill om, Göteby. Knudsen. Johan Nilsson, han sätter dit den! Kvitterat! Gäller att försvara, Lugi tappar bort avkastet och IFK Ystad tar en poäng. IFK Ystad tar en poäng, sin första i handbollsligan. Johan Nilsson sätter dit sista avslutet i matchen, sitt fjärde mål. Och Lugi tappar sin första poäng men har ju ändå förlust nollan intakt.